På ett korttidsboende för rehabilitering i Malmö har den 52-årige vaktmästaren tvingats bo sedan i juni. Han sitter i rullstol och mår psykiskt dåligt. Men efter att snickaren Tobias Olsson och golvläggaren Mattias Gustafsson i helgen helt gratis arbetat med att handikappanpassa hans badrum i en lägenhet i Höllviken får vaktmästaren en chans att äntligen börja om efter händelsen i februari i år. Det är viktigt att man ställer upp för en medmänniska som har en svår situation och framförallt drabbas av en oerhört meningslös tragedi och oskyldig. Det tog mig väldigt hårt, den här historien, och kände att nej, fan, vi får ordna det här på något vis. Vaktmästaren blev skjuten med 5 skott när han röjde snö vid Pildammsparken i Malmö. En 16-åring dömdes mot sitt nekande till 3 års sluten ungdomsvård för mordförsök. Efter lång sjukhusvistelse kunde vaktmästaren inte flytta tillbaka till sin lägenhet i Malmö, men hans anhöriga lyckades hitta en tvåa till en rimlig hyra i Vellinge kommun. Problemet var bara att varken Malmö eller Vellinge ville betala för att bostadsanpassa lägenheten. De skulle ju bara gått in och ta tag i det. Både Malmö kommun och Vellinge. Så att, det är inte jag som har gjort fel. Lagen är väldigt tydlig här vad gäller vilka kriterier man ska uppfylla för att få ett bostadsanpassningsbidrag. Och till och med i förarbetena till lagen så står det att om man har en funktionsnedsättning och ska byta bostad så ska man hitta en eller leta efter en bostad som är anpassad efter ens behov. Människor som följt fallet blev upprörda när de hörde talas om vaktmästarens situation och startade en insamling till att bekosta byggmaterialet. Och i helgen blev lägenheten klar, tack vare Tobias Olsson och hans kollega. Vi har ju hjälpt till att bygga om hans badrum så att det fungerar, att han kommer in i badrummet framförallt. Breddat dörröppningen, satt in en ny dörr. Och vi har rivit ut ett gammalt badkar. Vi har fixat till golvbrunnen så det ska funka med dusch där. Och vi har ju underlättat att han kan flytta in i lägenheten. Det är cirka 20-22 timmar på arbetet vi har gjort där. Och det är inga stora kostnader vi pratar om. Vaktmästarens söner är tacksamma men även kritiska till att det ska ha krävts ideella krafter för att hjälpa deras pappa. Jag är fruktansvärt tacksam att privatpersoner ställer upp på att hjälpa min pappa när samhället sviker, så att säga. Men samtidigt vill man inte att Malmö stad och Vellinge kommun ska komma undan. För de blir ju bara glada att någon annan gör det, så slipper de det problemet. Så därför vill man ju på något sätt sätta dit dem och visa att det är fel. De ska inte komma undan så lätt. Samtidigt så är vi fruktansvärt tacksamma för de som verkligen hjälper till. Och gör insamlingar och hjälper han så att han kan liksom komma hem.